antingen tar jag en lärare eller så bara kastar jag ut elevjäveln. Det här är också en av de saker som jag hade gjort om jag var lärare någon gång. Jag har byggt en perfekt särklass, märker jag. Så här får vi liksom en liten plats in. What the fuck? Fan, han spanar på mig. Okej, det här är väldigt märkligt. Och vi bara hoppar in direkt. Okej, ja, men det här är kul. Jag har en bil. Hittat stället och det är här vi ska bo. Och helvete vilket hus. Okej, det är inget fuffel som pågår där borta. Det kan vi ju vara jättesäkra på. E2 activate. Ah. Då är den här. Titta, man lär sig. Left mouse button to use item. Och sen är snyggt. Hus, lådor. Och jag kan gömma mig under sängen. Det är faktiskt det är fire. Det är riktigt bra att jag kan gömma mig under sängen. Okej, vad ska jag göra nu? Move stuff inside. Är det de här då, eller? Boom, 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 boom. Och sen ska vi se vad vi ska göra. Sen står det... Take a nap. Men det tänker jag inte göra än. Jag vill kolla vad som försiggår här borta. Kan jag öppna den? Nej, jag klickar. Nej, jag kan inte göra så mycket. Så, om det finns en bakdörr eller någonting. Verkar inte som det är där. Här har vi något. Åh, det är dörr. Det är låst överallt. Liksom. Undrar om jag måste ta en liten nap för att komma in i huset den enkelt. Men då gör vi det. Släpush! Wow, nu är det mörkt. Okej. Telefon. Kan jag använda den här? Nej. Åh, jävlar, den funkar faktiskt. Okej. Jävla höga sishor dock. De här låter ju som tusan. Ringer det här? Jävlar, det ringer. Hej, jag kan ringa honom. Kostar telefonen åt helvete. Ja, det hjälpte mig inte så mycket. What the fuck? Vad är som? Ah, va? Ah, det är kameror här. Kan jag kasta ner dem? Nej, det kan jag inte. Eller kan jag? Jag missade det faktiskt. Nej, jag kan faktiskt inte göra det. Vad fan? Ja, den ringde larmet eller något. Eller är den trasig? Jävlar vad långsam han är! Hörru! Mr. Peterson, ja, vad har du att göra? Fuck! Om jag går närmare dig, kan du springa längre då? Nej, du kan inte springa längre, kär. Nu är vi in i ditt hus! Ja, det var el. Dra in här. Så, boom. Och sen så drar vi under sängen. Kofu, no way, what the fuck? Vänta, vad kan jag lägga bort? Den här tar jag lägga bort. Kofot, nu fick jag behålla. Skit. Får jag behålla min kofot? Vänta, varför kan jag inte röra? Gör han? Är det så där det ser ut inne i källaren? Vänta, har han en väg inne i sin källare typ? Under sin trapp? Vad händer? Vad gör du? Nej, va? Va? Okej, så han har en, på riktigt en typ bilväg inne i sin källare antar jag. Men så här, under trappen, han är som Harry Potter. Men han har... Och sen så typ var det en bilkrasch och sen bara... Han är konstig. Jag måste säga att jag är ganska skrämd av hur han håller på. Oh, jävlar vad kameran har. Okej, men då är det bäst att jag... Fick jag inte behålla någonting? Nej, det fick jag inte. Okej, men vi vet i alla fall vart hans kamera befinner sig. Nej, inte hans kamera. Hans kofot. Fast... Hur ska vi gå in dit utan att bli upptäckt? Där funkar det inte. Undrar om jag kan... Okej, han är ju på riktigt dum i huvudet den här. Okej, men vi kan göra det här. Det var in här och så var det under den här sängen. Quick. Och så tar vi sönder fönstret med ficklampan. Nej! Jag kan inte komma ut. Det kan jag. Chilla! Nej, va? Jag var tagit om någon osynlig. Nej! Då kan jag sova. Ja, det kan jag. Okej. Okay. Men om jag ringer honom och distraherar honom från baksidan.
Det kanske jag faktiskt kan göra. Det hade varit schysst. Det här. Nu ringer vi honom samtidigt. Kom han och springa lite. Han jävla helvete. Var fan kom du ifrån? Sluta, jag ringer dig. Du borde gå och svara. Hörru. Gå och svara. Jag ringer dig. Gå och svara. Gå och svara. Jag ringer dig. Jag ringer dig. Gå och svara. Ja, så. Hörru. Det är ohyfsat att du inte svarar när någon ringer. Hör du det? Ja, det hör han inte. Är de här fönstren fortfarande trasiga? Ja, vänta. Så jag kan springa bakvägen istället. Men hur fan såg du mig? Du är orättvis, vet du det? Du påminner mig om min lärare. Jag ringer dig. Svara. Ja, jag tror jag måste... Men om jag låter dig ta mig så kan jag resetta dig. Så springer jag bara till baksidan och den här gången ska han inte se mig. Jag tror jag råkade springa i övervakningskameran och det var det som gjorde att han... att han var förbannad. Han är där tror jag. Han är redo alltså. Chilla, vad i helvete har jag kommit? Kan jag tända lampan? Fuck. Jag frös till något tror jag. Jag ringer honom, så kanske han, för han är nära. Alltså den här grabben är så mystisk. Det här spelet är konstigt om jag får säga det själv. The fuck? Okej. Okay. Är han på övervåningen? Hammare? Allt är bra. Det där fönstret var fortfarande trasigt. Okej. Okay. Yes! Okej, okay, så vi fick... Fuck. Okej, okay. Vi fick en crowbar. Så det är bra. Så vi lägger hammaren där. Undrar om vi kan använda crowbaren. Okej, okay, alltså det är för mycket kameror. Det ringer fortfarande hos honom dock. Oh fuck! Nej, nej, nej! Oh shit, oh, jag är stendöd. Oh fuck. Nej, nu förlorar jag min kofot igen. Fan! Jag undrar om jag kan använda hammaren också. Hammaren fick jag i alla fall behålla. Så det har jag stor respekt för, men... Man, för i helvete. Undrar om jag fortfarande bara kan... Okay, han tror att jag är där nu. Han såg mig inte. Jag kan inte sprinta, jag är out of stamina. Hur fan är det möjligt? Kolla, om jag tar av hans el. Och sen så går jag in här. Så smyger jag lite. Jag är lite hemlig av mig. Men din lilla... Nej. The fuck? You must be this tall to hide. Ja. Antar att jag går. Va? Är jag tillräckligt lugn? Var ska vi då? Jag gömmer under sängen. Det känns som ett bättre gömställe. Bättre och snabbare gömställe. Kom han hitta mig? Det här är extremt märkligt. Nu vann jag. Yes, jag vann! Eller inte? Okej, okay. Hej. Finns det något i lådan här? Jag tror redan jag har kollat det. Nej, men jag kommer ha den där bara för att. För säkerhets skull. Okej. Okay. Vilken nyckel är jag behöver? Vart kan jag hitta den nyckeln? Fast jag måste springa hem för den här crowbaren igen. Det är jätteviktigt. Men om jag bara... Alltså han är så... De där kamerorna, de ger ut min position varje gång. Kan jag sätta ut stolen här? Nej, det kan jag inte göra. Så, vi hoppar ut här. Nu har han ingen aning. Han har ingen aning. Fast nu har han en aning dock. För att kamerorna ger ut min position igen. Yes, jag lyckades. Ja, det här är ju... Alltså, jag är ganska dålig på att fly från honom. Det måste jag säga. Gör det, Dag. Så fint. Okej. Okay. Jag är väldigt dålig. Men nu behöver vi en nyckel av något slag. Och jag har ingen aning om vad det ska vara för nyckel. Eller så. Men... Jag antar att... Jag går upp på övervåningen. Okej. Okay. Är det en haj? Jag är rädd. Ska jag försöka hoppa över hit utan... Okej, det gick. En liten klocka. Okej. Okay. Så hajen kan ganska enkelt bara käka upp mig helt enkelt. Så. Nu cirkulerar han mig för han tycker inte om att jag är här. Yes, sämst.
Okej, jag vet inte om han kan komma upp hit, men jag tror det. Kan jag spela här? Jag behöver en pew pew. Jag behöver en nyckel, okej. Hur får jag den nyckeln? Och här ska jag räkna. Åh nej, matte är inte min starka sida. Ursäkta. Alltså, är du en jävel? Hallå, vad gör du? Så ner i. Det här är så jag hade gjort om jag var lärare. Fuck you, dumma elev. Man kastar inte sånt här på sin lärare. Ja, men det här är ganska enkelt. Det där är ju 5. Aj, men fan ska de hålla på. Det är 21. Gud vad jag älskar matte. Det där gjorde jag för show. Det där, jag kunde faktiskt det där egentligen. Gud, min mattelärare är nog så otroligt stolt över mig just nu. Det hjälper mig nog 100 000. Då kanske hon är stolt. Det är fel. Men om det är 5 då? Det här är ju 5. Det här är plus, jo. 5. Vad fan? Ja, de kastar ner det här. Det är ju... Alltså hur får jag dem att sluta kasta? Sluta kasta! Ja, då går jag vidare istället. Det är en vas. Kikare. Okej. Okay. Är det en hiss? Står han i hissen? Då vill inte jag att han ska komma åt den där hissen. Låst. Öppet. Bakom här. Ibland så gömmer det sig saker bakom lådorna här. Det har jag märkt. Från tidigare Hello Neighbor-spel. Ja, det här är typ den tidigaste man. Från andra gånger jag har spelat Hello Neighbor. Här är skottomrum. Det tycker vi inte om. Det stänger vi av tycker jag. För att varför inte? Okej, då kommer vi in hit. Vad kan jag borra här? Har vi inte sån där. Vad kan jag borra här inne? Nej, jag vet inte. Men nu vill jag gå ner. Vad i helvete? Det är en begravningsplats. Kan det hänga någonting här? Kan jag hänga den här? Oh, va? Ofta jag bara löser det där så där fort. No way. Ligger någon där? Kan jag gräva upp dig? Ja, jävlar, jag kan fan gräva upp dig. Ursäkta. Här har han begravt en docka. Varför ska jag ha den här dockan? Ska jag ha en sån lärare på övervåningen? Ska hon vara läraren kanske? Ska hon lära ut alla elever i klassrummet? Om jag kanske har en... Oh shit, fuck. Okay, vi öppnar här. Okej. Okay. Jag har glömt vart det där rummet var någonstans. För det var... Jag sprang in hit. Boom. Alltså, jag går bara upp här och så väntar jag på att min stammare regenerar och att han kommer. Så hoppar jag. Haha, kolla. Nu är han tjock. Sådär, nu ringer jag dig samtidigt. Jaha, chilla. Du kan... Nu har jag inte med min docka längre. Och det anser jag är ganska dåligt. Men eller, det finns 2 svar här. Eller, antingen tar jag en lärare så bara kastar jag ut elevjäveln. Det här är också en av de saker som jag hade gjort om jag var lärare någon gång. Sådär. Nu kanske jag inte får pappersflygplan på mig längre. Nej! Nej! Nej, på riktigt! Det kraschar! Nej, men skojar du med mig? Nej! Nej! Men va? Ja. Sådär ja, det där är lite ja, jag kommer tillbaka när jag kommer till samma gamla spel som det här. Ja, det var ju extremt jävla tråkigt. Men jag har fått tillbaka grejerna här. Så jag har tagit hit läraren. Sen har vi spaden här och sånt där. Och kofoten, jag har inte än dragit upp alla spikar här än igen. Lådor här. Har han gömt någonting i lådan? Nej, det har han inte. TV. Vi tar hans jävla TV. Han behöver känna att ha en TV. Vi snor hans TV, tycker jag. Har han någonting här? Nej. Kanske någonting i sina lådor. Som han döljer. Nej. Det märks att turen inte är på min sida idag. För om ni undrar varför det kattade jättestort precis. Så fick jag slut på utrymme på min dator. Men det är sånt som händer. Jag hoppas att det inte varit för mycket... Som hände. Men vi är i alla fall kvar våran sån här. Så det är bra. Men vi ska hitta nyckeln. Det är det som är målet.
Men frågan är vart fan han har gömt den här nyckeln. Det är några hemligheter som göms på övervåningen. Men jag vet bara inte vad och hur jag ska lösa det liksom. Han verkar vara lite så här blind igen, så jag bara inte dör här. Det har varit underbart, tack. Sen här behövs det som någon sorts grej. Någon pickadoll. Fast det här förstår jag inte riktigt. Så jag vill hoppa över det lite. Men om jag är snabb. Jag vet inte vad det gör ens för något. Jag gör det här. Alfabet. Okej. Okay. Ja, det är ju väldigt. Det är lite ointressant. Jag vill inte gå i skolan när jag inte går i skolan, om du förstår vad jag menar. Nu kan jag ju faktiskt alfabetet dock, men där kan inte jag komma upp. Intressant, bra veta. Hej, du skrämde mig lite faktiskt, om jag ska vara ärlig. Jag var faktiskt nästan lite rädd av honom. Här har de käkat mycket gott. Här redan varit, men det var innan spelskiten kraschade. Den där ska vi stänga av igen, för den vill vi inte ha. What the f... Ja, oh, hej du. Det där kommer jag låta vara. Hur kommer jag in här? Jag behöver komma in här. Jag behöver veta hur jag kommer in här. Öppnar du något? Vem är du? Eller så här, inte vem är du, men... För det är 5. Hur får jag dem att sluta kasta på mig? Nej. Ja, nu står det 5. Då kastar de ner den. Nej. Det är 5. Nej, de kastar på den. Men jag har samlat mina elever, vilket är alla störda elever. Jag har byggt en perfekt särklass, märker jag. Men jag kan inte riktigt lista ut det här, men min kamera börjar ta upp batteri. Men om ni tittar om den här videon så kan ni jättegärna likea och prenumerera ifall ni tycker om mina videos. Så det uppskattas väldigt mycket. Men ja, ni får ha det så hela bra helt enkelt. Skriv gärna i kommentarsfältet vad jag har glömt eller gjort fel. Och ja, så får jag väl göra det i nästa avsnitt ifall jag gör till avsnitt på Alpha 1. Men ni får det så bra och...